Begrepp som desinformation och fake news är något som vi har blivit bekanta med de senaste åren. Men fenomenet att vilja påverka oss människor med berättelser finner vi även i serieteckningarnas värld. Alltså jag går nu utifrån min forskning som jag har bedrivit i mer än 30 år nu om propaganda i serier, och det var ju mitt första område är ju här, alltså andra världskriget och seriekriget i Sverige. Alltså när serierna publiceras i svenska veckotidningar i första hand, sen också i dagstidningar, hur olika makter och olika intressen så att säga spelar in i tecknade serier. Och Gallup-undersökningar som kom igång 1944 i Sverige visar att en tredjedel av befolkningen i Sverige, alltså vuxna och barn, läste regelbundet tecknade serier. Hur medveten är man om propaganda under andra världskriget? Tyskland hade Goebbels ett propagandaministerium. Och också i östländerna efter kriget var det propaganda något officiellt, men det var något positivt. Alltså man har lite olika uppfattningar om det här. Egentligen är det ingen skillnad mellan reklam och propaganda. Man påverkar folk. Och alla sådana, alltså svenska säkerhetstjänsten hade också en definition av propaganda under andra världskriget. Och då var det allt som kan påverka svenska folket var propaganda. Vad finns det för exempel på propaganda i källmaterialet i din forskning? Men det största andelen är ju veckotidningar från andra världskriget. Serier om Jim och piraten Terrence och Pirates, Milton Keynes stora, kanske största, viktigaste och mest berömda serien som gick alltså också under andra världskriget. Så som det publiceras i USA, det kan man jämföra. Och sen jämför det med svenska publikationer. Och då ser man ju skillnader. Då ser det, alltså, här går ju Terry and Friends, de träffar ju på fientliga axelmakterna eller så. Och då är det inte med i svenska serier, då har man tagit bort det här. 1943 och 1944 så började det bli tydligt att kriget inte går Tysklands väg. Hur kan vi se det i serier som publiceras i Sverige? De amerikanska serierna var ju hårt censurerade i början. De fick inte komma in alla, man fick inte ta in alla som handlade mycket om kriget och så. Och de blev redigerade, men vid 43-44 upphörde man det. Alltså direkt, de amerikanska serierna som producerades direkt som propagandamaterial inom den amerikanska psykologiska krigföringen, framförallt pro-brittiska serier, de kom direkt in till Sverige. Och det gäller också sådana andra serier, Barney Baxter, som handlar mycket om kriget och är ganska, alltså det är avhumaniserat kan man säga. Alltså det handlar ju om gaskrigsföring och att man ska gasa ihjäl alla tyskar eller man spränger dem och så. Och då blev det också, eftersom det är en dagstidningsserie, då blev det också protester från den tyska sidan. Hur långt tillbaks i tiden kan man se att det används propaganda i serietidningar? Alltså när man har fattat att serierna spelar roll, det var på 30-talet, psykologiska operationer så att säga. De första funderingar kring hur man kan påverka folk, då började man fundera över det här. Och sen blev det ju så att säga mer, under andra världskrigets gång blev det ju så att säga mer systematiskt. Men du hittar faktiskt exempel redan under första världskriget att man använt tecknade serier.